Woho och välkommen till en helt ny video. I dagens video så är det min första match i season 15 och jag lyckas vinna den här med sjuka kills alltså. Det var insane, det var första matchen i nya säsongen. Och om du inte redan har köpt Battle Pass så får du gärna gå in i itemshoppen och skriva in koden GULDLEOCHAT. Eller om du ska köpa Fortnite Crew, den nya packen som har kommit. Men jag tänker att vi bara rakt in i videon. Vi har, oh vänta, det var inte snötema, det var typ sand, varför är det sand? Det är julafton snart. Okej. Okay. Nice antar jag, vi landar här. Tilted Towers, jag saknar Tilted alltså, let's go. Vad skillnad med att köpa med din kod och utan? Det enda som är skillnad är att det supportar mig. Jag får en liten procent av det ni köper för, ni förlorar ingenting. Så att det hjälper bara mig, så att det skulle vara jätteschysst om ni använder. Så att det skulle vara nice, kingen i. Det är egentligen bara support the creator för att liksom supporta de som liksom gör YouTube-videos. Typ om vi säger att ni gillar videosen jag gör. Och så vill ni supporta mig liksom, visa att ni gillar det, liksom, de videosen jag gör. Och så kan ni skriva min kod och så liksom som support. Det är någon här inne. Nej, jag tror han drog. Men då måste han i marken. Let's go, första killen. Oh, tack. Vi kör tacken alltså. Det var länge sedan. Let's go. Åh oh, nej, nej. Inget material. Och kolla, vi har så här 8 guldtackor. Ni ser vi min material. Det är typ någon, jag menar, jag tror det är guld. Det ser ut som guld. Ja, det är någon där. Tja. Han är under mig. Let's go. Let's go. Nu har vi, vänta, vi kan vi bygga med guldtackorna? Nej, okej, guldtackorna är alltså till något annat. Inte till att bygga med. Stå stilla på sanden. No way, streamen. What? Okej, okay, det där var något nytt alltså. Man kan sjunka under sanden om man står stilla. Det där var galet. Det där var insane. Nice. Vi ska dra till airdroppet och kolla vad vi kan få. Oh, what? Kolla de där stenarna. Vi måste dra och kolla vad stenarna gör. Vad? Strömmen! Är det här en spelare? Det är som en boss, eller? Vad var det där? Vänta, va? Jag fick ingenting av den. Ingenting bra, alltså. Ja. Undrar vad det där var för något, då? Oh, man kan hugga de här då. Ej, vad händer? Man får... Vänta, vad händer? Jag tog någonting. Vänta, vad är det här? Jag vet inte vad jag gjorde, men det hände någonting. Vi drar mot något av de nya ställena. Typ hit bort. Vi drar hit och kollar vad som... Det spelar där. Okej, chilla, vi går närmare.
Måste vara tyst nu. Nej, jag vill inte sjunka ner här. Shit on. Fem kills, första matchen i season 15. Undrar om jag kan dra den här vinsten nu. Om ni har glömt det, gå in och skriv in koden GULDLEOKÖTT i itemshoppen innan ni köper Battle Pass eller Fortnite Crew som är nytt. Och ni som undrar vad Fortnite Crew är, ni ser packet jag har just nu, eller här skinnet. Man får skinnet, man får pickaxen och det är även en backbling, men nu har jag inte på den backblingen. Och då får man skins varje månad plus 1000 V-bucks varje månad och battle passet på liksom köpet, så det där är fett nice. Oh, vänta, vad är det här? Alltså, stream, jag tror inte att jag har blivit taggad den här matchen. Är det bara jag, eller har jag ens blivit taggad av en motståndare? Jag tror inte jag har blivit det. Eller är det bara jag som... Jag kanske tänker fel, jag vet inte. Easy, easy, hörni. Jag tror jag kan vinna den här matchen. Man spelar där bort också, lite längre bort. Så vi drar ditåt. Packet kostar, jag tror ungefär 100 kronor. Så typ lika mycket som Battle Passet. Easy, hörni. Alltså jag tror den här matchen, det var ju lättare än vad jag trodde alltså. Vi drar in mot zonen, 8 kills. Poppar ju av första matchen också, nice. Vad gör de här? Easy kills, 10 kills hörni. Vi ska hitta de sista spelarna också. Kolla vad vi kan få, hur många kills vi kan få. Alltså, vad gör spelarna? Vad gör all? Jag vet inte de bästa kan vi säga. What, det är jätteljust, ser ni? Oh, tack. Nice. Epic tack. Ser vi någon spelare? Jag ser in... Där. Nice. 13 kills. Vad händer? Vars kan...
Vart kan man de sista spelen vara då? Vi bygger upp lite så får vi se om vi ser någon. Oj. Där framme är det någon. Han är lite mer tryhard än de andra, den här grabben. Oh my, what, vad var det där för tag? Oh, okej, okay, chilla nu, chilla nu. Varför fanns så hårda tags och inte jag? Oh, 3 OP! Oh my god, streamen! No way, no way att jag klatschar upp det med 3 OP kvar. Okej, streamen, vet ni vad? Glöm inte, in i itemshoppen. Code guld, Leo Shett, alltså. Legender är ny, alltså. King Kongs hela högen, alltså. Let's go, let's go, let's go. Det där var insane. Kolla, 3, 2, 1, död. Jag mot 2 andra, 15 kills hittills. Var ska vi... Vi tar airdroppen, sen letar vi de två sista spelarna. Undrar hur Victory... Vad heter det? Glidern ser ut. Man får ju alltid en sån här Victory Royale glider varje säsong. När man vinner. Undrar hur den ser ut. Jag hoppas jag vinner nu så får vi se. Där, jag ser spelare. Rakt fram på andra sidan. Långt bort. Vi är typ det där huset. Vad gör han? Han typ sitter kvar i huset. Eller? Vänta, de två sista dog, de var stormen. Vänta, va? Jag tror de två sista dog av stormen. No way, okej, GG och nej. Vänta, va? Vi ska se nu hur den nya Victory Glidern ser ut. Okej, okay, vi har den här, vänta, vi har den här. Okej, okay, den där är ändå frän. Helt okej, okay. Jag vet inte. Ja, helt okej. Okay.